Hej och välkomna till en dockintroduktion av mig, Joakim Carlstein, tidigare Bengtsson från Softhouse Stockholm. Jag har valt att kalla den här introduktionen för nirvana för utveckling och drift egentligen. För det är där jag tycker att det är så himla bra. Så jag hoppas att ni andra tycker också. Och ni får gärna flika in med frågor så, om ni har några funderingar så fort ni tänker på det i princip. Så är det lättare för mig att ta med allt bra. Upplägget jag tänkt mig är att jag ska prata lite grann om varför dockor är så bra och varför det är någonting att satsa på. Och sen vad dockor egentligen är och hur man använder det. Inte så mycket om exakt hur det funkar, utan hur man använder det. Ni kan ju till exempel ställa frågan själv. Senast ni kom in i ett nytt projekt eller satte upp ett helt nytt projekt. Hur mycket tid la ni då på att installera alla mjukvaror? Om man bara tar ett enkelt scenario här med en applikation. Så säger att vi ska sätta upp för en utvecklare. Så sätter vi upp på första utvecklardatorn. Den personen kanske sitter på en Mac. Och vi ska sätta upp databas. Vi ska sätta upp någon sorts körmiljö. Till exempel POP eller Java backend, vad det nu kan vara. Vi ska installera ett antal tredjepartsbibliotek för att få allting att fungera. Och sen ska vi ha hem koden som är själva applikationen. Och så ska man köra den och allt sånt där. Och då är det på en utvecklares dator. Sen kommer en ny och den kanske sitter på Windows. Och så blir det samma sak igen. Och sen ska man göra det hela i staged, i test, i produktion. Och sen kommer det en patch kanske till Unix-miljön här i produktionsmolnet. Och så ska du synka den bakåt till alla miljöer eller tvärtom. Så det är en matris med, vad heter det? Med m gånger n olika steg egentligen. Man måste konfigurera, sätta upp och synkronisera alla de här så att alla sitter i samma versioner av allting hela tiden. Så man undviker problem. Och ännu värre blir det när vi ska sätta upp en till applikation. Eller vi ska trycka in fler utvecklare. Eller vi ska skala projektet och köra det på flera servrar. Är det någonting ni känner igen kanske? Var du med om några gånger? What if I told you? You only have to set it up once. Docker. To the rescue. Här har vi en lösning på problemet. Den här har ju många hört för, de som håller på med Java. Build once, run everywhere. Men nu är det faktiskt på riktigt. Den här gången så bygger man sin applikation en gång och du kan skeppa den dit du ska köra den och sen kör du den. Och vad är då Docker? Det är enligt dem själva. Så är det a portable lightweight application runtime and packaging tool. Och det är typ ett standardiserat sätt att paketera och köra applikationer oavsett om det är en PHP-applikation, en Java eller vad det nu kan vara, Python, Node.js, vad den är, databaser, you name it, så körs det på samma sätt. Vilket underlättar väldigt mycket för en utvecklare. För då vet du att oavsett hur applikationen ser ut så paketerar jag den med hjälp av Docker. Och sen lämnar du över det paketet till drift. Och oavsett vad det paketet innehåller så vet de hur de ska köra den. Så det blir som ett standardiserat kontrakt egentligen. Och man brukar prata om dockerized applications. Så man kan liksom dockerifiera en applikation. Och då får man en
ett isolerat paket där, vilket innebär att den innehåller allt den behöver för att kunna köras. Så att om man är beroende av en viss POP-version och av en vissa tredjepartsbibliotek, så innehåller den här applikationspaketet innehåller allt sånt på en gång. Och trots allt så är den ändå väldigt lättviktig. Och den är då redo att direkt bara deploya, skicka ut till en ny server och köra den och sen dessutom skala upp. Skalningen löser i och för sig, de löser hur du kör det. Men det löser ingenting. Du som utvecklare måste fortfarande ha stöd för att skala din applikation. Det här är bara ett sätt att köra den skalat, så att säga. Och när man pratar om det här så brukar man kalla det för en container i Docker-språk då. En container är helt enkelt ett paket med allt din applikation behöver för att köras. Och det här kan man göra på olika nivåer. Antingen kan det vara hela din applikation innehålla allt från databas till frontend i en och samma container. Men vill man abstrahera lite grann och få ut beroenden, och du kanske har flera system som är beroende av samma databas, då kan man bryta ut det så man har en container för databasen, en container för en applikation i Java, en container för en annan applikation och så vidare. Och lättviktigt då. Hur kan det här, när den ska innehålla POP och allting, hur kan det vara så lättviktig? Och den är också isolerad då. Så det är likhet med att köra ett virtualiserat helt operativsystem, så får just den här, den får en isolerad miljö. Men det finns ett krav med det här, och det är att det körs i botten, att du har någon sorts Linux-kärna. Vilket innebär att den behöver inte virtualisera ett helt operativsystem. Utan den bygger vidare på funktioner som finns i Linux-kärnan. Och då kanske folk undrar direkt att men vi sitter med .NET och så här, hur gör vi då? Och då så är det så att de håller på att jobba på att lösa samma sak för att köra på Windows-servrar också. Men i alla fall så är det liksom, det krävs en Linux-kärna i botten. Men i övrigt, när du väl har den Linux-kärnan på ditt host-operativ, då kan du köra vilka Linux-distributioner du vill i dina container. Du kan till och med köra kanske Ubuntu 12 på host-datorn, men du har en container som kör Ubuntu 14. Och det är liksom inga problem, för den får som ett eget filsystem där. Jo, det gör det. Men då får du lösa det genom att virtualisera Linux först. Många löser det, till exempel vi har löst det med Vagrant. Då finns det specialiserade Dockerboxar som är bara på typ 40 meg. Laddar du ner och så kör du dem, och då har du Docker, återkomst till Docker. Så de har verkligen bantat ner det. Och plus att till skillnad från en virtuell maskin som då har allokerat om jag ska ha 2 gig RAM, då har den alltid 2 gig RAM. Du kan inte göra någonting åt det. En Docker-container, den tar bara så mycket RAM som den själv gör av med. Och du kan också spärra och säga att den här Docker-containern får bara använda 128 megabyte i minnet till exempel. Och du kan spärra filsystemet, du kan spärra allting. Och dessutom när man ska driftsätta en Docker-container, så behöver man aldrig skicka hela. Ja, det är första gången då. Men sen skickar man bara inkrementella uppdateringar. Lika som när man håller på med Git. Så man kan tänka sig att det är som Git pull. Du får bara vad är det som är förändrat sen sist egentligen. Så du kan köra en Docker pull i produktion. Och den kommer inte ta ner ditt tidigare system heller. Den bara ser till att synka ditt lokala register med din senaste container. Och den är också väldigt snabb. En container startar på samma tid som din applikation startar. Det som är långsamt med en container, det är själva bygget, att bygga containern. Men det gör utvecklaren eller continuous integration miljön eller vem det är nu som väljer att göra det. Man bygger aldrig en container i produktion.
Så att när den väl är i produktion, då är den byggd och färdig att köra. Och jag är också lite inne på det här med arkitekturen, att man kan välja exakt vad du vill ha i din container och inte. Man kan antingen ha hela applikationer, inklusive databaser och allting. Eller så kan du ha bara enskilda servicer. Det kan vara REST, webbservices, vad som helst. Det kan vara någon sorts bakgrundsprocess, något jobb som bara ligger där, någon binär fil. Och då kanske den kör på Node.js. Sen har man en app där som kör på POP. Men hostdatorn här utanför, den behöver inte ha något av det. Den behöver bara ha Docker, liksom. Så att ur continuous integration-synpunkt också så blir det väldigt mycket lättare. Du behöver bara upprätthålla en miljö som kan köra Docker. Då kan du helt plötsligt testa alla system som använder sig av Docker. Än att du ska behöva ha en continuous integration-slav som ska testa alla Java-system, en som testar alla POP, etc. etc. Så att det blir mycket mindre för drift att underhålla det här. Och dessutom tycker jag att det blir tydligare beroenden. Om man är lite så här arkitekturådran i en, så känner man verkligen att det blir tydligt exakt vilka beroenden som finns mellan ens applikationer. För att i och med att en sån här container är så pass isolerad från resten av världen, om du har glömt bort att du är beroende av app 2 på något sätt här, och så kör du service 2, eller nu, det här beroendet är åt andra hållet, men du kör här app 2 utan att ha glömt säga att jag vill ha tillgång till service 2. Ja, då kommer inte app 2 starta. Och det är beroende som kanske, beroende på hur ens arkitektur ser ut, kan vara väldigt svårt att se tills man har lagt in en container. Då upptäckte du direkt att oj, den här kräver en viss IP-adress eller någonting för att kunna komma åt den där tjänsten. Så jag tycker det funkar väldigt bra på det sättet. På den frågan, hur funkar det? Men som jag sa lite snabbt innan så kommer jag inte säga så mycket på det, utan är man intresserad av att verkligen grotta in sig på hur har de lyckats få till den här funktionaliteten, då hänvisar jag istället till docker.com, så kan man grotta in sig. Det finns massa videos och allting. Men som sagt, de använder sig av saker i Linux-kärnan för att virtualisera och namespacea delar av filsystemet och processer och allting. Så att du får, till och med när du kollar i processlistan, så har du helt egna process-ID:n som börjar från noll, liksom. Så det är 1, 2, 3. Så att de inte blandas med hostmiljöns processlista. Det här Docker då har ju blivit jäkligt populärt. Det har liksom fullkomligt blossat upp. Även här i Sverige så har man läst om det i IDG och Computer Sweden de senaste veckorna. Och hamnar det där, då vet man att då är det rätt populärt. Och de här siffrorna, den översta siffran är en vecka gammal, och när jag kollade på den då var 15 000 stars på GitHub. Då var den nere på runt 12 000 stars. Så på en vecka har de fått typ 3 000 till. Och de har ett publikt register med redan färdiga konfigurerade containers med över 30 000 färdiga. Och de flesta av dem har de markerat som trusted, och det finns de är open source och allting, så du kan se exakt hur de är byggda. Sen finns det såklart, du kan publicera vad du vill där. Softhouse ska kunna slänga upp vad man vill och closed source och allting. Men de är fortfarande publika, men då kan du ju slänga in saker som är skadliga. Så att även om containern är isolerad så kan du ändå lyckas göra saker på din host beroende på hur du byggt den. Och det finns också väldigt stora användare som har investerat mycket tid och sånt i det här. Och det är Spotify och eBay, Twitter, Red Hat, Microsoft, Google, Amazon. Bara för att nämna några. Spotify till exempel, de har gjort ett verktyg för att just driftsätta en mängd containers samtidigt. Och det har de också open source att ligga på deras GitHub. Twitter också har också hållit lite tal om det här, där de pratar lite grann om så här automatisk skalning med Docker-containrar, där de kan känna av
belastningen på databasen till exempel. Och så ser de att oj, nu har vi alldeles för mycket användare på databasen. Ja, men då startar den upp några fler databascontainrar automatiskt. Och samma sak med webbklienten. Om de märker att trycket blir för hårt på webbklienten, startar de upp en till container med webbklienten i. Och de kör ju över många fysiska servrar, många virtuella servrar också. Så att det är inte bara flera container på samma burk, utan det är en uppsjö, tusentals. Mm. Mm, det kan jag också visa sen, men det är man kan göra på en jäkla massa olika sätt. Och det enklaste det är att man, för när du startar en container, då kan du skicka med environment variabler liksom. Och de har dessutom specialkommandon för att länka container till varandra. Och när du länkar en container till en annan, då skapar den upp massa miljövariabler i den containern som innehåller till exempel IP-adressen då. Så då ger du en viss tjänst, ett visst namn. Och då vet att okej, i den här containern nu kommer jag ha en miljövariabel med det namnet som innehåller IP-adressen jag ska nå tjänsten på. Men det funkar ju väldigt bra i så här enkla fall där man liksom har, ja, men då har jag bara en container som innehåller tjänsten du är ute efter. Men om säg Twitters fall där det kan finnas flera hundratals databaser och du är bara intresserad av att ge mig en databas. Då brukar man ha någon sorts service, ytterligare någon tjänst och som talar om vilka som finns. Så att alla system blir i princip beroende av den service, vad kan man säga? Service providern, så att den liksom, du säger jag behöver en databas, då svarar den, ja men här har du 5 stycken du kan använda. Och lika när en ny databas startar upp sig, då tar den om för den här service providern att ja men tjena, jag är en databas, lägg till mig i listan i princip. Så att, och det går också att länka in, till exempel om det är så här, krävs lösenord och sånt, så kan du ha config-fil som ligger kanske på hostmiljön. Och när du startar containern så länkar du in den config-filen och lägger den på rätt plats för att ditt system ska läsa in rätt config-fil. Så det finns massa kreativa lösningar där på hur folk har gjort liksom. Och här är bara en liten skärmdump av det här publika repositoriet. Man kan se där några exempel på färdiga containrar som innehåller några populära tjänster. Och det här underlättar verkligen när man sitter och utvecklar. För till exempel nu en kund som jag sitter med där de har börjat integrera och köra Elasticsearch. Och vill att vi ska börja hämta data från Elasticsearch. Och då sökte jag bara här på registret och såg att men det finns ju Elasticsearch. Ladda hem den med ett kommando, starta upp den och då var den färdig, konfigurerad allting. Så att då fick jag bara porten och ansluta till den. Så funkar det liksom. Jag behövde inte hålla på och ladda hem massa paket och installera och allting, utan hela containern hade en färdig konfigurerad Elasticsearch. Och vissa av de här såklart går ju att använda i, eller många av de här går att använda i produktion också. Framförallt de som är faktiskt markerade som trusted av Docker communityt. Och dessutom då så är det redan nu väldigt lätt att om man har börjat dockerifiera sin applikation så kan man redan nu bara skeppa till exempel de här molntjänsterna som har inbyggt Docker-stöd. Google Cloud Platform, Amazon, Azure, OpenShift och till och med en molnleverantör från Uppsala, Elastix, som har Docker-stöd. Och då är det egentligen det är bara du bygger din du paketerar din applikation och sen kan du tala om för dem vart den finns, eller så kan du bara skicka din konfiguration av din container så kan de bygga den åt dig. Men nu kanske vi vill se
hur det faktiskt kan gå till det här. Och det har jag pratat mycket tidigare om, att du bygger, du kör. Du bygger, du kör. Och det är faktiskt så lätt liksom. Att när man i utveckling så bygger man och sen kör man containern. Och för att inte behöva bygga om containern hela tiden varje gång man ändrar en fil, så kan man länka in mappar så de är liksom synkroniserade mellan din hostmiljö, din utvecklingsdator och Docker-containern. Så att du behöver bara bygga en gång och sen ligger filerna där och synkas automatiskt så fort du lägger till nya och tar bort och sånt. Och det är en sak som just nu funkar lite bättre på Mac och Linux än om man sitter på Windows. För att Mac och Linux har NFS-stöd så att det går lite fortare. Och blir lite mer realtid på synkningen. Ibland kan man få lite fördröjningar när man sitter på Windows. Så att om man är en sån som håller på med TDD mycket, ändrar mycket filer snabbt och ska köra om sina tester, så kan man inte märka att du har förändrat någon fil för att du har det samma antal bytes eller liknande. Så du måste lägga till lite radbrytningar. Det finns lite sådana fula grejer för att få den att synka i realtid. Men i övrigt så är det bara bygga och köra. Och ska man då driftsätta så är det i princip samma sak, fast du måste ju skeppa den också däremellan. Och då bygger man den i utvecklingsmiljön. Och sen trycker man upp den till ett register. Och det kan man ha lokalt. Man kan ha det på sin egen dator eller så kan man ha det inom företaget. Eller man kan använda sig av det publika. Och det publika har också företagserbjudanden som man kan betala för att lägga privata containers på det publika repositoriet. Och sen då i produktion eller också i en continuous integration miljö så är det bara att ta Docker pull. Och då kommer den ladda hem alla förändringar sen sist. Och sen kör du Docker run så har du nya systemet på plats. Och vill man då skala så är det i princip så här lätt också. Det är bara köra igen, köra igen, köra igen. Öppna fler container. Men det kräver som sagt då att din applikation också kan skalas. Till exempel är det en databas och du har 5-6 stycken databaser igång. Då stöter man på andra problem med hur ska vi synka data mellan de här containerna och massa sådana varianter. Och nu tänkte jag visa det här, hur pass enkelt det faktiskt kan gå. Och då behöver jag sitta lite bekvämt här. Ska vi se. Jag ska försöka dela skärmen här. Är det tillräckligt stort? Då har jag gjort så här. Jag har gått till det här registret, sökte upp Node.js och sen har jag tagit den här Trusted Automated Node.js och då kan jag egentligen bara ta Docker pull. De har även där på sidan här, Docker pull. Så det kommandot kör jag. Och nu kommer den då bara ta reda på vad det är för skillnad. Ja, det var en del ändå. Jag gjorde det här igår. Men så jag tänkte att det inte skulle vara någonting. Men vi kan låta den tugga. Och då är det så att jag har påbörjat en liten applikation här. Som
är en liten webbserver i Node.js som lyssnar på en viss port och den presenterar bara Softhouse Docker demo version och sen hämtar den min version som jag har här i en liten config-fil som är just nu 1.0 och sen presenterar den också vilket hostname den kör på. Och att jag tar med hostnamet är för att vi ska se att den faktiskt skalar det här. Ja, just det. Vi måste ta en titt på den, ja. För då har jag här en Docker-file. Och här spesar jag upp från vilken container ska jag basera min container på. Och då säger jag använd Docker-file Node.js som bas. Och sen lägga till min den här config-filen som innehåller versionsnumret och sånt. Och mina Node.js-beroenden till tredjeparts bibliotek. Sen lägga till min serverfil och lägga alla i en mapp som heter demo. Sen säger jag att working directory ska vara demo och sen kör jag och installerar alla beroenden. Och sen skickar jag med en port som en environment variabel. Och den tar jag, plockar jag fram här i mitt Node.js-skript. Så att här sätter jag att jag vill exponera den här servern på port 8080. Och så vill jag exponera den utanför containern. Så det måste jag tala om. Och sen när man kör den här, alla de här grejerna kommer köras när den byggs. De som är i rosa. Men den här som är lite cyanfärg här, den körs när man kör containern. Och då ska vi se. Då var den klar. Och då är det egentligen bara Docker build. Och då taggar jag den, det som är bindestreck T. Och jag säger att det här ska vara version 1. Och så bygger jag aktuell mapp jag står i bara. Och då kommer jag ta den här Docker-file som ligger i min mapp nu. Och nu här så börjar den, då installerar den från mina Node.js-beroenden. Och så ser den att containern är klar att köras. Och då kan jag bara köra den. It här är för att den ska bli interactive och så att mina vanliga kommandon som Ctrl-C när jag ska stänga den så att de funkar. Och det här RM det är bara att den ska tas bort när den stängs. Annars får man en jäkla lista med massa containers som man inte använder längre. Sen säger jag kör Docker demo version 1. Och ja, vi gör bara så. Då får vi det. Listening on 8080. Så går vi till webbläsaren. Local Docker ligger min. För som jag sa innan. Så eftersom den kräver Linux Docker. Och jag sitter på Mac. Så måste jag ha en liten virtuell miljö. Som innehåller Docker. Och den har jag på Local Docker. Så det är därför jag inte går till Localhost. Men det funkar inte. Ah, just det. Då kan vi kolla här. För den, om man inte tar ROM, vet du det, vilken port 8080 i containern ska mappas mot utåt, då slumpar den fram en port åt mig. Och nu ser man här att jag öppnar port 8080. Och den har fått ett namn som är Hungry Moors. Och då kan jag säga port
för Hungry Moors och jag vill ta reda på vilken port har 8080 fått. Nej, ingen. Okej, då startar jag den fel. Då tar vi om helt enkelt. Så nu mappar jag 8080 utåt. Då ska den funka. Yes, och då har vi här en liten demo som visar att vi är på version 1 och vi har en viss host här. Och för att göra det lite mer spännande så har jag tankat hem en reversed proxy. Som gör att jag kan simulera lite grann nu hur det skulle se ut i produktion här. Jag glömde bort vart den är. Jo, den där. En automatiserad reverse proxy. Som gör att jag kan köra här. Jag talar om att jag har en virtuell host på dockerdemo.com. Så kör min dockerdemo version 1 här. Och nu behöver jag inte tala om vilken port det är. För det sköter min proxy. Så nu har jag bara dockerdemo.com. Och då har vi samma här. Och refresha här hela tiden så får jag från den containern. Men vill jag då skala upp det här så kan jag bara köra en ny. Av samma version. Och då ser vi här att proxyn lastbalanserar mellan de två containerna. Och där kan jag starta upp hur många som helst. Men om jag nu skulle vilja vidareutveckla min applikation och de där två körs i produktion, så kanske jag vill först uppgradera till version 2. Jag hittar på att jag vill faktiskt skicka lite HTML den här gången. Och säga att det ska vara fet stil på den här texten. Så ska jag byta den här mot en tagg. Så. Sparar. Och då måste jag nu då bygga om den här containern. På samma sätt, men nu taggar jag den som version 2. Så, klart. Och som ni kan se här, det har ju liksom, bara för att jag byggt om den så har det inte påverkat de här som finns. Och då kan jag till exempel då säg att jag talar om för min kund att nu har vi en ny version och den kan ni nå på version 2.dockerdemo.com. Så att version 1 fortsätter här som vanligt på dockerdemo.com. Men kunden kan nu gå in hit och utvärdera version 2. Och så tycker de att shit, det där version 2 funkar ju riktigt fint. Så att de säger att go for it. Nu kör vi skarpt. Och då kör vi upp igen. Kör den på samma domän som version 1 körs på. Och då kommer den lastbalansera mellan den nya versionen och de gamla.
Ja, exakt. Ja, exakt. Så det, och jag hade ju förberett också och lagt upp v2.ockerdemo.com. Och nu tycker de att ja, men det här funkar fint. Så att vi fortsätter och stänger ner version 1:orna. Och då är det bara version 2 kvar i produktion. Och i och med att det här bara är en massa kommandon som körs så är det här jättelätt att automatisera en sån här deploy. Det finns också exempel där då som man kan, du kan vänta och se, ja men den här version 1:an används fortfarande. Kanske någon som ligger där och använder ett API precis när du vill stänga ner den. Då kan du vänta med att, då kan servern tala om att nu har jag inga connections mot mig längre. Så nu är det fritt fram och stänga ner mig. Så att kan man få till sig helt automatiserade deployer utan nertid liksom. Och att man då också kan bara skala upp en ny. Plus om nu någonting skulle skita som man vill gå tillbaka till förra versionen, då startar den ju också så pass fort liksom. Nu i och för sig var det en jätteliten webbserver så att vissa system kanske det tar någon minut att starta, men det är ändå mycket snabbare än att verkligen, för här kan jag liksom, jag är inte låst till att bara förändra min kod. Jag kan byta Node-version, jag kan byta Ubuntu-version, jag kan byta allt. Och det skulle ändå gå lika fort. För att tiden det tar att byta Ubuntu-version, den har utvecklaren gjort hos sig när den bygger själva burken. Och det var den ni såg alla de här kommandona som rasslar här. Och den är också smart nog att fatta om den kan återanvända någonting den redan gjort. Jag tror man såg det här. Nej. Men ibland ser man att den använder en cache. Så då känner den igen att ja, men det här kommandot har jag redan kört för samma miljö. Så då behöver jag inte köra det på nytt. Men i det här fallet så hade jag ändrat båda filerna. Vi testar bygga. Om jag bygger samma sak igen här. Då blir det så. För då är det bara, den använder bara cachen. Så att ändrar man bara små saker här så kan den, då fattar den att den inte behöver bygga om allting liksom. Det är väldigt kraftfullt liksom. Som sagt, vi börjar nu bara tanka hem någon Elasticsearch, få upp den lätt som helst. Jag har en Redis här, jag bara kan köra. Så har jag en Redis-server som jag kan ansluta till. Nu öppnar jag ju ingen port och så, men nu fick jag det att jag glömde starta den interaktivt. Men det kan vi lösa. Så här då ser vi den senast startade. Och den heter Dreamy Pear där. Så att nu har den stängt ner min. Och nu tänkte jag visa också det här med just hur man beroendet mellan olika tjänster då, servicer och sånt. Och då för att inte behöva live-koda allt för mycket så har jag förberett här en liten variant av min samma webbservice som svarar med Softhouse Docker Demo och Hostname. Och sen ansluter den till en MongoDB-databas och hämtar ut från en lista som jag döpt till Stuff. Och för varje Stuff så skapar den en lista och printar ut caption från varje sak i den listan. Sen har jag en liten endpoint här för att lägga till nya stuffs, så att säga.
Och här kan man då se att jag, för jag vet att vanligtvis så har MongoDB användes av port 27017. Och därför vet jag att när jag länkar in MongoDB i min container så kommer den skapa en sån variabel oavsett om det är just den porten den använder. Så vi sparar den. Där blir version 3. Så behöver jag ha den där Mongo skin här. Som är bara ett litet paket för att hantera Mongo-databasen. Ta senaste versionen. Så då har vi tredje där. Och nu känner ni av då att jag har förändrat de här filerna och måste installera lite fler saker. Och sen också en grej med container, det är att om jag startar min den här version 2 här till exempel och anger ett kommando efteråt, då kör den inte kommandot som jag hade här, cmd, utan då kör den bara det kommandot jag angav här. Och här kan man ju göra vad man vill då. Antingen om jag vill köra det här kommandot manuellt eller vad jag nu vill göra. Kanske kolla filer eller någonting. Men det var här jag tänkte visa då att om jag nu skapar en fil. Så kan vi se att ja, my file ligger här. Men stänger vi ner den och startar upp den på nytt, då är myfile borta. Så att det här filsystemet, det är verkligen specifikt för just den containern, och i och med att jag stängde ner den igen, det försvann det. Då måste man tala om vilka mappar det är som man vill ska vara persistenta. Och en väldigt vanlig mapp som man vill ha kvar är till exempel varlogg med massa loggfiler. Så att det inte den töms varje gång man startar om containern. Och då kan man starta samma sak här och säga att vi har en volym under varlogg. Då får de, alla får ju sina egna varlogs då. Och där kan man kan göra på lite olika sätt. Antingen kan ni ta en mapp från hostdatorn och länka in den. Och så får alla lägga sina loggfiler där. Och så får de använda sig av sitt hostname eller någonting. Eller så bara trycker de ut loggar i samma filer. I det här fallet som jag tänkte visa nu, då är fortfarande den här mappen varlogg inuti containern. Den är inte utanför liksom. Exakt. Men ja, vi kan se. Jag tror att då det blir båda. Det beror på hur smart loggning man har. Om det är bara en sån så här append-logg så att den bara lägger till rader hela tiden, då ska det inte behöva krocka om de beror på om de låser filen och sånt när de skriver. Men om man har problem med det, då får man ju döpa loggfilerna så att den tar hänsyn till ja, hostname eller någonting. Jo. Jo, exakt. Men nu, det kan jag också visa. Men så här då, så gör man med bara, om jag bara anger ett mappnamn så här, då säger man att det bara, den kommer vara persistent. Så om jag nu skapar en fil där. Så kollar vi bara att den finns. Och där har vi mylogfile. Så exit. Nej, den försvann ändå.
Ja, men det var ju, ah, just det. Så är det. För att de är, när man gör så här så blir de ändå för just den här containern. Och när jag stänger ner den så tar den bort den här persistenta mammen också. Men om jag däremot hittar på en liten dummy, vad säger man? Dummy container här. Som jag säger, den har var logg. Och Softhouse Docker Demo version 2. Och här kör vi bara något true. Så nu har den liksom kört den. Skapat upp den där mappen. Och i och med att jag inte kör den här remove här. Då är den där mappen persistent. Och då kan jag här nu. Här har vi den. Insane leaky. För då måste jag nämligen skriva så här. Och nu ska vi kunna. Ja, då ligger den kvar. MyLogFile. Och vill man då istället säga att jag har min mapp här. Och vill länka in den istället. Som var logs. Så går det också mycket bra. Så kan man bara säga att logs här ska gå till var log i containern. Ja. Så. Nej. Vad sa du? Ja, just det. Ja. Fast den borde inte påverka i det här fallet, tror jag. Nej, det kan det vara. Där ligger MyFile. Så på så sätt kan man liksom få ut saker. Och skulle man vilja få ut saker från en körande container. Vi struntar i bash där, så vi kör den här servern. Då kan man nämligen köra docker cp. Nu vet jag inte hur den funkar. Container. Sad Newton. Man kan namnge dem också, så man får lite lättare när man själv håller på med system man har uppe ofta. Så vi ska kopiera från den och då kanske till bara här. Nej. Det var ju konstigt. Ah, svårt. Men det finns. Ja, det ska gå i alla fall så här. Plus att det finns en hel uppsjö andra grejer man kan göra. Man kan till exempel att om man inte har en server. Ett register, ett eget register för att kunna köra pull och push till exempel. Då så kan man också bara ta vart är den? Export. Då kan man exportera en hel image till ett tararkiv. Och så kan man deploya det och på produktionsservern så kan man ta import. Men det är bara då får du ju hela tiden, då deployar du hela tarfilen. Till skillnad från pull då som bara tar förändringarna sen sist liksom. Men det kan ju vara ibland så säkerhetsgrejer och sånt som gör att man kan
behöva så i vissa fall. Och plus att utveckla det emellan, så kan det vara jäkligt smidigt. För en annan grej man kan göra med de här containerna. Säg att jag har en viss jag har den här containern och kör bash. Och sen då har jag hittat på här en superconfig file här. Och tycker att den där ska ju vara med i alla de här, alla liknande container sen. För att vanligtvis så skriver man det i den här dockerfilen, allting som ska vara med i containern. Men vissa steg kanske är jättejobbiga att skriva här. Så då kan man gå in i containern, göra sin förändring, i mitt fall då, skapa den här superconfig file. Och sen kan man använda sig av docker commit. Det har du nog rätt i. Så vi tar bort den. Så. Commit. Just det, och då måste vi se den senaste, den där. Så jag kopierar hashen där. Och så döper jag den till My Docker Demo version 2. Och då får jag då ligger den där My Superconfig. Och på det här sättet så kan man ju klara sig utan en sån här Dockerfile och liksom köra allting själv, installera paket och allting. Det bör ja. Ja. Ja, exakt. Ja. Och jag har också sett folk som har, alltså apropå GUIn, så finns det folk som kan, eller man kan starta upp X, alltså den här, vad heter den? Nej, X-window för Linux. Och så kan du öppna upp det på en port och så kan du komma åt utifrån. Så då kan du liksom skeppa hela gränssnitt också. Och det finns folk som har kört docker på Raspberry Pi. Och det finns... Folk är väldigt kreativa liksom. Så att det går att använda det väldigt mycket. Och, men framförallt just sådana svåra konfigsteg. Då är det lättare att bara gå in, göra det, committa. Fördelen när man har den här då, det är att det blir lättare när man är utan ett register. För då kan till exempel alla utvecklare själva bygga den och sånt. Medans om man har ett register, då kan ju varje utvecklare göra förändringar, committa till registret. Och sen får alla pulla hem därifrån. Men nu räcker det bara med den här filen, så får alla bygga den lokalt. Just det, men nu tänkte jag visa hur man faktiskt kunde utnyttja en annan tjänst. Då. Ska se om jag har något igång här. Nej. Då kör vi MongoDB. Öppnar upp porten. Och nu använder jag stora P, för då kommer den slumpa. Den slumpar MongoDBs port utåt. För jag är bara intresserad av att den öppnar porten, inte vart den hamnar egentligen. Och sen döper jag den här till MongoDB. Och nu kan vi se här. Oj. Då ser man här att den fick fram port 49154 som mappar mot de inre och den annan. Och det är just 27017 där som jag är ute efter i min Node.js-applikation.
Och då har vi ju nyss byggt min version 3. Strunt i det där. Och nu kör jag bara bash för att jag vill visa här då. Just det. Ingenting att visa. Nu vill jag länka in MongoDB. Och här använder jag det namnet här. Och nu eftersom jag namngav den själv så är det mycket lättare att komma ihåg. Jag döpte den till MongoDB. Och då vill jag länka in den som bara Mongo. Och då kan man se här att den har satt massa variabler här som börjar på Mongo understreck. Och jag är specifikt ute efter bara IP-adressen egentligen. Och då ser jag där att den har en sån variabel. Vilken är samma som jag har här. Mongo port 27017 TCP address. Så då vet jag att den är inlänkad på rätt sätt. Och då kan jag köra den på riktigt. Eller? Jo. Där är version 3. Jag kan stänga ner den ettan där. Så, då är version 3 uppe. Och nu går jag till min lilla endpoint här. Så nu har jag skapat någonting i Docker-databasen. Gå tillbaka. Och då presenterar jag det här. Och så kan jag lägga till en till. Bara för att se att det är data där. Och det här funkar nu också om jag startar den till på samma sätt. Så ser ni att de skalar med varandra. De använder sig av samma MongoDB-server och hämtar samma data. Då om jag skulle försöka namnge den samma sak. Som vi gör exakt likadant. Då kommer den säga att det namnet finns redan. Så jag får inte döpa två likadant. Och skulle jag då hitta på ett nytt namn till den här. Ja, exakt. Och det här då en sån service pool, service provider kommer in i bilden. För då kan ni bara säga att jag är en service av typen MongoDB. Och sen kan den här min lilla webbserver säga att jag behöver en service av typen MongoDB. Sen vad containern heter och vilken IP-adress den får, det sköter den här servicepoolen liksom. Och det är lite så min den här reverse proxyn här fungerar. För att den lyssnar bara på att en ny container startas som har en environment variabler som heter virtual host. Då kommer den automatiskt lägga in den i reverse proxy-kön liksom. Så att man kan vara rätt kreativ när det kommer till det. Men nu kan jag visa här då. Jag har inte sagt att det här datat ska vara persistent. Så om jag dödar MongoDB. Nu kommer de i och för sig få timeout där, men stänger ner dem. Och så startar vi upp en ny MongoDB. Ja. Och så startar vi webbservern på nytt. Då är ingen data kvar. För jag sa inte att den skulle vara persistent. Och nu är inte jag... Nu har jag tappat internet. Ja, nu är inte jag helt hundra på exakt var MongoDB lagrar sin data. Men det kan man lösa genom att skapa, att säga att just den mappen där MongoDB lagrar datan, det blir en persistent mapp. Och på så sätt kan starta om. Då funkar inte det här link-kommandot.
Utan då får man antingen, ja, då är det nästan bäst att använda en sån service pool-grej. Just de som är bakom Docker håller på med en lösning som jag glömt bort vad den heter nu. Men som just ska fixa det scenariot. Och det finns ett helt inlägg på Stack Overflow med, jag tror det är över 10 olika lösningar på problemet med olika mjukvaror. Där det är allt från att du kör flera containrar på samma maskin till att du kör tusentals containrar på hundratals olika maskiner i princip. Så att så listar de så här att ja, men kör du 10 plus, använd det här. Kör du 100 plus, kör det här. Kör du 1000 plus, den. Så att det finns, troligtvis så kommer det också, lika som att Docker nu verkar ju bli lite så här standard inom åtminstone Linux-världen. Så känns det som att då kommer det också standardiseras exakt hur man driftsätter och hur man sköter kommunikationen mellan tjänster liksom. Men de flesta bygger bara på någon sån här key value store. Som man säger att jag är en MongoDB, lägg in mig i MongoDB-listan i princip. Har ni fler frågor? Ja. Ja. Det allra enklaste är ju bara den här Docker PS. Och så finns det Inspect. Och nu kan vi ta här något. Ett A6. Här kan man få lite data om den. Och det finns folk som har byggt gränssnitt runt det här. Så att du liksom kan få upp all informationen och starta och stoppa och se loggar och allting. För det är också, du har Docker Logs här. 1A6. Då ser du, det här är från Docker-containern kanske. Så ser du liksom alla loggarna från den och sånt. Vad finns det mer? Ja, men det är framförallt logs. Ja, just det, sen finns det events också. Container kan liksom skicka olika typer av event. Det har inte jag hållit på med än, men då är det till exempel så kan man ju ha event för att få såna här så graceful shutdowns och sånt. Så att du kan tala om så här, nu håller jag på att stänga dig, säger man till containern. Och då kan den säga okej, ja, men då ska jag hinna spara allting i databasen och sånt. Och sen säger den nu är jag klar och då kan du stänga ner den. Så att det finns massa sådana grejer man kan fixa. Och det finns många av de här molnlösningarna, de har ju kommit väldigt långt med det där. Att övervakning av alla dina containrar liksom. Och det finns vissa molnleverantörer, nu de som jag listade är bara de här stora liksom. Men det finns vissa molnleverantörer som bara är inriktade på just Docker-hosting liksom. Så att du vet det. Du kan bara hosta Docker-containrar och deras hantering för skalning och övervakning är jäkligt bra med grafer och allting, minnesanvändning och hela kittet. Och sen är det bara typ trycka på plus så får du upp en till liksom. Vad kan man säga mer? Ja, det tror jag. Det ska nog gå. Och allt beror på hur den är tänkt att användas liksom. Men du borde ju kunna använda dig av, ja men om det är libbet, beror ju på vad det libbet kräver liksom. Men om det kräver någon viss, jag vet inte om det är någon POP-grej. Du måste ju ha någon sorts endpoint för att interagera med det här libbet utifrån. Antingen om det är via en mapp eller om det är via en port eller om det är, ja, vad man hittar på liksom. Men ja, det är inte begränsat så. Nej, utan här är det mer att här är när vi ska paketera en Node.js-applikation. Inuti den här så använder jag ändå
Node.js Package Manager här för att installera mina beroenden. Och vet du, så vi har ett projekt där vi har, eller det är inte ett projekt, men där flera olika projekt som är liksom åt samma kund. Och då har vi satt upp en container för som bara innehåller själva persistent data, databasen. Och sen har vi en container som innehåller själva databasservern. Och sen har vi en container som innehåller Apache och POP. En annan som innehåller en Node.js-applikation. Och sen en tredje Node.js och så här. Fördelen när man har Node.js och så i den här än att ha det i hostmiljön, det är att till exempel Node.js, det patchas jäkligt ofta. Kommer nya versioner nästan varje vecka, någon liten säkerhetsuppdatering eller någonting. Och bara att slippa uppdatera Node.js i produktion på hostburken, utan det hänger med i containern. Det är en väldigt stor fördel egentligen. Och att den bara är köra och då har den senaste Node.js. Och samma gäller ju POP och allting. Att det funkar smidigt liksom. Och Så har jag gjort. Jag har egentligen en dockerfil också för utveckling och en för produktion. Den för utveckling, då är det inga såna add och inget npm install, utan då kör jag bara det här sättet som vi visade innan med att länka in varlogg, eller tvärtom, länka in en mapp till varlogg, för då synker den allting fram och tillbaka. Så gör jag i utveckling, att då har jag bara en from-rad här ungefär och vilken port. Och sen får den synka filerna själv. Och så får jag köra npm-install manuellt. Sen är det en produktionsgrej då, som verkligen kör allt. Och den lägger specifikt till de mappar och filer som behövs. Liksom. Och i test så kan du göra... Du behöver inte ha en egen, helt egen egentligen. Ja, det beror på om du vill ha MongoDB i samma container då, eller om du ska ha det som en separat container. För det finns någon som har löst det genom att du sätter upp beroenden så att du har allting i separata containrar. Men du talar om att okej, när den här containern ska startas, då måste den där containern också ha startats. Och det är väldigt bra just continuous integration. För där kan du bara, ja men jag har den applikationen och den kräver att MongoDB är igång och den här är igång. Och så blir det en sån här ripple-effekt. Så att det kan ju starta jättemånga container för att stödja just ditt projekt. Men just att den här command här, att den går overrida. På så sätt skulle man kunna ha en fil som är liksom test.sh här då till exempel. Och sen bara typ så. Och sen får jag lägga till den här också. Och då kan jag till exempel när sen den här ska köras i continuous integration, så kan jag konfigurera continuous integration miljön att köra containern fast. Den slänger på ett kommando på slutet. Ah, jag har inte internet. Internet. Ja, det verkar funka. Ja, nu.
sikt. Ja, men så då kan man i alla fall ange andra kommandon än de som är fördefinierade i Dockerfilen liksom. Så att på så kan du ha samma container både för test och produktion. Ja. Ja, de är ju root by default. Jag har läst lite sådana säkerhetsartiklar och grejer. Och vissa hävdar att är, ja, vissa hävdar att de är jättesäkra för att hela filsystemet är redan isolerat. Så att du kan inte göra, du kan inte komma ut ur den. Medan vissa andra hävdar att jo, men det kan det visst. Ja, exakt. Och det finns ja, vet du, det finns ganska bra beskrivningar hur man borde göra, men det verkar som att folk, i och med att du specificerar just det här med ja, men jag kör den här porten, det är bara den här mappen till exempel, så verkar det som att då tycker folk att då är det okej. Så att det är väl därför de har satt det som default, men man är ju van, det känns lite konstigt att du är root hela tiden. För det är en pakethanterare som vi har, eller som använder, som heter Bower. Och varje gång du ska köra den i en Docker-container, då klagar den. Och bara, nej, men du ska inte köra som root. Så då ska man slänga på en extra flagga för att tillåta root. Liksom. Så det är en massa sådana små grejer som gör att man säger, ja, varför har de ens gjort det så? Liksom. Men det är väldigt lätt. Man kan ju också definiera i den här. Kan så här, lägga till användare och sånt. Så då borde man kunna säga vilken som är default. Till exempel som när jag har en sån container som installerar Apache. Där har jag så här, lägg till www-data. Kör Apache som www-data och sånt. Så där är det verkligen att den kör specifika processer som en annan användare. Nu ska vi se här då. Run. Så, testing. Och där skulle jag kunna haft mitt testkommando som testar allting då i den här containern. Och strunta i den sista, då har jag en ny sån här. Ja. Så att och mycket, vet du det, man får vara lite kreativ tror jag än innan det har landat just alla sådana bitar. Men det finns en uppsjö exempel på hur folk använder i produktion och test och sånt. Det är svårt bara att veta vilket är det bästa. Och det vill man gärna veta liksom. Men för oss har det, vi har inte riktigt kommit in i produktion med det än. Vi ska köra en pilot nu under hösten. Och men vi körde i utveckling och där har vi sparat väldigt mycket tid. Tidigare vet jag bara i samma projekt. Och då var det bara när vi hade, eller samma kund. Och då var det bara på den tiden vi hade ett projekt. Nu har vi fem. Då tog det ändå ungefär 4 dagar för att få upp allting. Och hitta så här, ja, men just det, den databasen. Och så, ja, men den dumpen ska vara där. Och config-filen ska vara på det sättet och sånt. Nu med det här, när vi fick en ny utvecklare, då satte vi upp alla de fem systemen på mindre än en dag. Och det var första datorn någonsin som vi faktiskt satte upp allting i utvecklingsmiljö. För innan har vi haft en utvecklare på några projekt, en utvecklare på några andra. Men han ska liksom få helhetsbilden. Liksom. Och det tog ändå bara drygt en halv dag. Så att jag tycker att det har redan sparat väldigt mycket tid. Vi har också ett annat projekt där vi efter första sprinten hade retrospekt och där alla var överens om att det som hade funkat bäst under den sprinten, det var utvecklingsmiljön. Och det har jag aldrig hört i ett annat projekt innan liksom. Utan det är alltid utvecklingsmiljön, så här, ah, men min dator funkar inte än, eller jag har inte fått upp den, eller, och jag har också suttit i projekt där det har tagit 2 veckor innan man kan skriva första raden, för att det är så mycket mjukvaror som ska komma på plats liksom. Så att Jag tror verkligen på det här och det känns som att det kan lösa mycket problem. Och skulle de dessutom få till då stöd att kunna köra Docker native på en Windows-server,
då kommer det ju bredda ännu mer liksom. Och eftersom Microsoft också redan har stöd för det i Azure, så känns det som att det kommer bli så framöver. Har du några mer frågor? Ja, du kan sätta upp egna. Och du kan också om du har vissa. Det sägs att om du har, vad var det, över 1000 requests per sekund eller någon ännu mer. Nej. Ja, alltså i bandbreddsmässigt. Då kan du säga att den verkligen ska binda till hosten. Alltså, så att det blir som om den kördes på hosten. Men vanligtvis så kör den på, det är något så här privat nätverk. Och det är därför också du måste hela tiden tala om vilka portar ska öppnas ut och så här. Ja, exakt. Och de har, vad var det de skrev då? Här, det här, där, net. Den kan sättas här till host. Och då är det verkligen som att, ja men då är det som att du kör på din egen dator tror jag. Och då får du full kapacitet och allting. Men det är som sagt när du kommer upp i över gigabyte per sekund tror jag det var. Det var då först du började få prestandaproblem om du använder den vanliga. Men här finns det en väldigt massa grejer man kan göra med de här. Ja, jag vet inte riktigt om jag har så mycket mer att säga egentligen. Men jag gillar i alla fall Docker. Tycker det har underlättat väldigt mycket. Och sen också bara det här publika registret som man kan. Till exempel vill jag bara testa bygga någon så här köhanterarsystem med Redis. Och så bara, ja men. Ladda hem den där så bara funkar det på en gång. Kunde bara börja integrera mot den på en gång. Så att man. Jag tycker man spar väldigt mycket tid. Så. Tack så mycket, Joakim. Mm.